skulle jag komma hit så här långt till semifinal. Och någonting som skulle göra oss alla väldigt mycket glada, alltså glada, det är om ni allihop kunde ta några kiv. Många kiv för allting. Och idag så har vi fyra stycken låtar på lagen. Och vi ska börja med låten I Am.
give me something jättebra. Det är, allt står rätt i huvudet idag. Som sagt, vi är jätteglada att vi får den här chansen att vara med i semifinalen. Och det skulle betyda väldigt mycket för oss om ni vill rösta på oss. Och vi heter Process och nu kör vi vår tredje låt, för jag är sämst. Nu kör vi. Så kom närmare och dansa och nu kör vi Öslåten.